I veckan så nåddes vi av beskedet att en av mina föregångare här i Bingolotto, Ingvar Oldsberg, har lämnat oss. Få har väl lämnat ett så stort tv-avtryck hos den svenska folkfesten som Ingvar. Och vi minns alla med värme, alla skratt och alla upptåg som han har gett oss. Titta här. Magmusklerna. En miljon. Ja, vi på Bingolotto, vi tackar Ingvar för alla dessa fina stunder som han har gett oss.